Hej hej! Detta är kajak nummer 2 i serien där vi går igenom kajaker. Det är en Pelikan The Catch 120. 86 cm bred, 355 lång, 31 kilo tung och den får lasta 181 kilo. Det är en sit-on-top med en liten förvaring där fram, en stol, förvaring bak och lite blandat krimskrams på den. Jag gjorde en upppackning av den igår. Den får ni se där. Den är packad på samma sätt som Intrepiden med plast runt om. Inget speciellt så. Jag har fått låna kajaken av Jens på Esker för att göra den här videon. Och vi ska gå igenom i detalj de olika grejerna som finns på den. Vi börjar där bak. Handtaget sitter här. Det är i plast. Det är ganska stabilt. Ger sig lite grann när man drar i det. Sitter fyra stycken. Ett fram och bak och ett på varje sida om stolen. Vi har dräneringspluggen. Likadant som i Intrepiden. Den är i plast och gummi. Ganska trög att få upp. Och ganska trög att få ner. Men när man väl börjar förstå hur den funkar så blir det lättare. Sen snäpper man den bara på plats. Längst bak här har vi ett liten plupp. På den nya modellen NXT så har vi en lucka här. Den här pluppen sitter i mitten. Så vi har ett bra centrum för att såga ut var vi vill ha hålet. Om det är medvetet för det eller inte, det vet jag inte. Men det är riktigt smidigt för att kunna såga upp och sätta en lucka här i denna. Detta blir ju outnyttjat utrymme här i och det är lite synd. När det är så lätt att sätta en lucka som hade gjort den så mycket bättre. Det här lilla klistermärket satt rejält snett när jag fick den. Så jag pillade bort det. Och då hittade jag en intressant grej här bakom. Se om jag kan få loss den igen. Här sitter en plugg. Vad den pluggen är till för det vet jag inte. Men man kan ju peta loss den. Och då har vi ett litet hål. Och då kan det ju vara perfekt för att montera en snabbkontakt till bilbatteri. Om man vill sätta det här. Eller om man vill ha någon annan elektronik eller kanske för ett roder om man kan dra det här. Det är bra med hål, man slipper borra själv. Så det är ju bra att veta. Någonting hittar man ju på med det i alla fall. Här är en påse som var med fyra små pluggar som man ska sätta in i dräneringshålen. Det är fyra hål. En här och sen tre framåt. Och det är ju helt enkelt för att kunna dränera båten. Inget konstigt så. De är inte för lätta att sätta dit och inte för svåra att få loss. I något skumgummi-material. De håller säkert jättetätt. Här har vi för oss kunna spänna fast lasten. Ser ut som på så många andra. Ett gummiband med bra spänst. Det är standard. Inget speciellt så. Samma fästen som Intrepiden. De här fästena är samma. Som sitter på flera ställen. Svårt att få detta så att det inte blir bra. Lastutrymmet här är tämligen stort. Får plats med en hel del. Sätter man då en lucka här så får man plats med ännu mer under till. Vi tar bort stolen så länge. Spöhållarna här är två stycken som sitter bakom stolen. Samma spöhållare som Intrepiden. Mitt V6 passar ju lika bra i dessa. Varför de bara har två i denna men fem stycken i Intrepiden, det är ju en gåta. Men de klämde väl till så många de kunde i Intrepiden. Och det gör ju ingenting. Men det hade varit kul att kanske ha ytterligare ett. För tre spön är ju inte omöjligt att man vill ha med sig. Här har vi en liten plupp på samma sätt som vi har där bak. Här borde vi kunna sätta en 4-tums, 5-tums, 6-tums lucka kanske. För att få tillgång till det här utrymmet också. Jag skulle gissa på att det är förberett för det. Och det är därför det är så. Men varför de inte har gjort det vet jag inte.
Kostnadsskäl. Här har vi 4 fästen för högläge på stolen. En krok på varje sida för gummibandet för att spänna fast paddeln. Det är bra att ha en på varje sida. Bandet för att fästa stolen. Vikt ett par gånger, popnitat på plats. Dräneringshål här och dräneringshål där. Sen ett lite längre fram. Det här spännet för att spänna fast bandet i stolen känns jävligt välbyggt. Bra stuns i det. Det är tungt och det är bra på alla möjliga sätt. Känns som att det kommer hålla för evigt. Vikt ett par gånger, popnitat på plats. Kunde gjort snyggare, men funktionen är klanderfri. Positioner för lågläge i stolen. Här och här. De här handtagen har vi en på varje sida. Det är de jag lyfter i när jag bär den. Tar jag så och lyfter upp på sidan. Här har vi på varsin sida 2 öglor. Jag vet inte riktigt vad de är till för, men de är säkert till för någonting. Det är aldrig fel att ha öglor. Här har vi där vi står. Lite halkskyddat och sen har vi den här dräneringen ner till dräneringshålen. Så är det ju i varje hål givetvis att det ska rinna ner lite lättare. Man märker här att här ska man stå för här är betydligt mer stabilt än vad det till exempel är här. De här får lägga paddeln. Det är en grej som känns som att en sån måste man ha så att inte den glider runt. Skenar och fotstöd i plast. Helt och hållet. Bra fasta lägen. Men fortfarande bara plast. Bra så länge det är hållbart. Den här grejen är bra. Hjälp för när man ska resa sig och sätta sig ner. Kan man ta det här i och dra. Ifall man är gammal och har trötta ben. Eller bara har trötta ben. Om jag inte kommer använda den. Och jag köper loss kajaken av väskor. Så skruvar jag bara bort den och så får det vara. Sätter jag något annat här istället. Liten platå för montering av ekolod och andra grejer. Här är också lätt om man vill komma ner med givan i skrovet. För då kan man bara borra ner. Sätter man ekolodet ovanpå så har man ju, kommer man ner direkt ner här. Inte som sonarpod. Men ändå relativt genomtänkt. Luckan här gillar jag. Den är lätt att stänga och lätt att öppna. Väger väldigt lite. Inte trög och jobbig. Kalla fingrar får upp den och det är liksom inget som på andra kajaker. Feel free är ju ganska svår att öppna om man jämför med denna. Men med det sagt så är det inte att den bara är bra. Den är väldigt svajig, den är väldigt, den är inte välbyggd. Den känns väldigt mjuk och flexande. Och när man belastar den lite grann så här i sidled så ser man hur den ger vika. Vi har en liten kant här för att hålla vattnet borta. Frågan är om vattnet inte bara går in här istället. Jag vet inte. Finns det lite klisterlapp där om att den säger att den inte är 100% vattentät. Utrymmet här, det är stort och det är bra och det man kommer åt det lätt. Jag tänkte visa lite mer detalj hur det ser ut med luckan. När man tar upp den och vinklar den så ser man här hur plasten ger vika och hur den börjar lyfta här. Tätningslistan den liksom ger vika. Man skulle antagligen ha valt en starkare plast, mer vridstyv. Eller så skulle man satt popnit tätare som man hade satt en här och en här och 2 här istället för så långt mellan. Det kan inte ha någon praktisk betydelse men den känns inte välbyggd. Här har vi en packning längs med som ska skydda mot vatten där den går mot här. Detta är Pelikans egna paddel. Mycket trevlig grej. Jag ska gå igenom den om en liten stund. För att låsa fast den så är det ju som på många andra. Man bara håller den emot och drar fast. Så hänger han ju där. En på varje sida beroende på vad man tycker är enklast. Pelikan har ju lite speciell grej med sin paddel. De har ju en liten visselpipa inbyggd här i. Just det. Sjönöd! Som även är för att låsa fast paddeln när man ska ta isär den. Vi har så vi kan förlänga den. Upp till 12 cm tills det har stopp.
Jag tror den är 215-227. Och sen låser man den bara fast genom att fälla ner den igen. Paddeln är lätt och den är en trevlig paddel. De har en som är ännu trevligare som är i kolfiber. Som jag bara kände på hos Jens på Eske. Den var helt grymt fin. Jag frågade aldrig om pris på den. Kändes som att jag behöver inte sälja ett av mina barn för att köpa en paddel. Men den var helt otroligt fin var den. Denna, det är inget fel på denna heller. Nu ska vi kolla på stolen. Och för att kunna provsitta den ordentligt måste jag lyfta ner den. Jag tänkte jag kan visa ungefär så ni kan förstå hur den är att lyfta. Jag tycker handtagen är faktiskt rätt så trevliga. De är smala, man får bra grepp om dem. Inte jättesvårt. Stolen är rätt enkel att montera både på de här skenarna eller i dragläge. Trilla på plats på bägge så att det är liksom ingenting att anmärka på någon av dem. Ganska trög att öppna och stänga, men det är en fördel tycker jag. Banden som sitter här har små handtag som man kan dra i för att ändra ryggstödet. Om man bara... Som vanligt. Lågläge. Högläge. Rätt smidig. Litet handtag. Två spännen här. Fyra här. Går även att sätta på marken om man känner för det. Jag har väl inte gjort det för mycket i och med att det inte finns någonting som det ligger på förutom detta. Men det går ju ifall det är kris. Provsitt lite, lägsta läget. Dottern hon är med, Fideli. Hej! Hej! Man kan ju inte sitta med fötterna ner. Det är ju så i lägsta läget. Men man sitter ju skönt. Stolen är riktigt god. Jag skulle kunna tänka mig att sitta ett par timmar i denna utan att ha problem. En lite hård precis här i denna kanten. Oj, oj, trillar du ner. Den är lite hård precis här. Men det är ju sånt som ger med sig efter ett tag, tror jag. Men oavsett vad så är det faktiskt riktigt skönt. Tänkte säga att det hade varit skönt att man kunde fälla den lite grann. Men det kan man ju. Så här. Pysa runt och fiska. Slita upp torsk. Gäddtorsk. Oj, oj. Oj. Det är en kajak. Och när man är törstig kan man ta sin Loka, Björn Ballon, som vi använder i Interpilen. Tar man en slurk så här. Ja, du får smaka snart. Och så sätter man den i den inbyggda flaskhållaren som inte finns någonstans. Nej. De glömde en mugghållare. Tokigt. Ska du smaka? Den är väldigt stabil. När den står på golvet. Just det. Låga läget, höga läget. En enkel procedur. Inte jättesvårt. Och så ner igen. Det är inte så ofta som man byter plats på stolen. Visst, har man blivit trött i benen när man har suttit ett tag så kan det vara skönt att kunna sträcka på benen så här. Träffar vi dottern. Ja. Eller så är det rätt skönt att kunna sitta så här. Lite mer avslappnat. För det blir jobbigt när man sitter i låga läget. När man sitter så här, det går ju liksom inte. Där man måste ha benen ner. Men det är det som är skönt, att man kan flytta runt. Man kan ändra. Så låser man fast den med snöret i stolen. I det läget man vill ha den så låser man ner den så är han fast. En sak som jag märkte när jag gick på den lite grann nu. Här är han väldigt stabil där man ska stå.
Och det är ju bra. De har förstärkt det extra. Det här sviktar han i princip ingenting. Om det är fantasi eller om det är lite grann han ger vika, det är svårt att säga. Men när man kommer fram hit, då sviktar han ganska så rejält. Man märker att den inte är gjord för att man ska stå här. Här är han betydligt mjukare. Och man ser hur kajaken, hur den böjer sig. Men så länge man står där man ska stå, här är han hur stabil som helst. Hela kajaken bara så formstabil. Ställer man sig här, så börjar han att svänga i plasten. Man står ju där man ska stå. Och där är han galet stabil. Att han inte är stabil när man ställer sig där man inte ska stå, det kan man ju leva med. Han är inte gjort för att man ska stå där. Sen kan man göra det. Det är inte det. Men här är det... Här, jättestabilt. Här, inte jättestabilt. Det är helt otroligt vilken skillnad det blir när man konstruerar grejerna för att de ska göra ett visst ändamål. Så. Ja, då är detta avsnittet slut. Nej, jag vill sitta. Ja, nej, du får sitta kvar. Men vi ska avsluta det här avsnittet. Mm. Ja. Nästa film, då ska vi testa det på vatten. Vi ska testa denna och vi ska testa Intrepiden. Den ska bli riktigt spännande. Åh nej! Åh nej! Intrepiden ska bli galet spännande att testa på vatten. Och vi ska jämföra... Åh nej! Vi ska jämföra denna med Feelfreen som är väldigt, säljer väldigt bra. Som är en kajak som de flesta kajakfiskar någon gång har använt. Och nu får du sitta ner. Oj, där ja. Nej, nu får du sitta ner. Jag skulle... Ja, men vi får sitta ner. Nu får du... Jag skulle vilja ha tagit en julakajak och jämföra den med denna. För att se hur välbyggd är denna i jämförelse med det allra, allra billigaste. Jag tycker denna känns väldigt bra. Det ska bli spännande att jämföra den med Feelfreen. På vatten, där man kan se... För jag är så sjukt nyfiken på hur den är på vatten. Men det är ju storm ute, så vi kan inte testa dem nu. Så nu avslutar vi. Ni får gärna prenumerera om ni känner för det. För då får ni en pling när nästa avsnitt kommer. Då ska vi testa på vatten. Den här Feelfreen och Intrepiden. Och när jag säger vi så är jag och Johan, en kompis som är en Feelfree-ägare. Och en inbiten kajakfiskare. Oavsett vad vill jag gärna höra vad ni tycker. För att med er hjälp så kan jag utvecklas och bli bättre. Konstruktiv kritik i det jag tar tacksamt emot. Personliga påhopp går också bra. Oavsett vad så får jag hoppas att ni tyckte filmen var intressant och att det ger er lite mer insikt i hur den här uppbyggd. För att köpa en sån här så får ni kontakta esker.se eller Åsa Fiskecenter som säljer den. Tack så mycket för att ni orkade titta så här långt. Eller för att ni i alla fall orkade snabbspola lite snabbt genom klippet. Och säg gärna till ifall det är någonting som jag missar eller som är extra intressant som jag ska ta upp i nästa. Så får jag med det också. Till nästa gång.